Vi får se hur det går nästa gång. Lisa, Miss Lisabel, dags för nästa challenge. Och det är en rit-challenge. Berätta, vad är det vi ska göra? Ja, man tar en lapp ur hatten och så ska man helt enkelt rita vad som står. Och så ska den andra då gissa och sen så byter man. Men, vad roligt! Ja. Och du börjar. Yes, okej. Okay, jag kör på en gång. Vi kör! Okej. Okay. Moln. Blixt. Regn. Nej. Oväder. Ja! Yes! Ja! Okej. En kudde, en ballong. En gubbe som håller en ballong. En helium, luft, ballong, plast. Fyrkant. Va? Hus? Nej. Nej, men va? Men... En drake! Men va? Ja, men draken är en person som håller... Okej, okay. Okay. Ingen aning. Kanske okay. Var jag som målade dåligt. Ritade dåligt. Spännande. Oj, här var det. Båt! skidåkning. vad är det? Berg. Bergsklättrare. Fortsätt. Så går det bara. Okej, slalom. Nej. Backhoppning. Det här är inte slalom. Sinuskurva. Nej. Och så bara. Och så är det gubbe. Okej, båt. Nej. Segling. Nej. Okej, pass då. Vad är det? En bergdalbana. Att jag inte kunde gissa på det. Det var ju faktiskt bra ritat. Okej. En ring, en... En båt. Nej, vänta. En basketboll. Basket. Bomb. En kaka. En ananas. Ja! Ja! Yes! Bra! Du är bra på detta. Okej. Basket. Nej. Volleyboll. Nej. Boll. Nej. Kasta boll. Frisbee. Och så bara... Och så... Okej. Vet ni imorgon själv vad det där är? Kasta. Ja, typ. Kasta boll. Men den... Där. Så... Hjälp mig imorgon själv. Sånt där. Så bara samlar de ihop och sen bara... Okej, pass. Jag vet inte. Snöbollskrig. Ja, men snöbollskrig. Jag älskar ju sånt. Okej. Det här får bli sista. Okej. Okay. En ballong. En julgran. Ja! Give me five! Så jag var. En applåd till Lisa och mig! Yay! Oj, det här var jättekul. Ja.